Så där. Nu ska jag testa det här fina pillret, va. Så här ser de ut när man får dem i en sån här fin förpackning. Mirakelfrukten. Jag har precis tagit en tablett, den är borta där, och jag har skurit mig på fingret för att jag skulle skära citron. Och så blir min kvällsmat här. Vi ska se om hur detta smakar nu när jag har tagit det här pillret. Det kommer svida. Svida. Ska vi se. Ja, ni är med nu då, kan vi se här. Kommer det. Shit, det funkar. Hur gott som helst. Jävla sött. Mm. Very good. Mm. Ni ser inga sura minnen. Hur gott som helst. Ta den till här. Känns lite efter att säga det. Men det är inget. Det är gött alltså. Mm. Vad är citronen där? Jag har lite papper här mitt. Det finns fortfarande kvar en liten syrlighet, men det är sött och gott. Jag har köpt lite Guinness här. Det ska smaka som sött och lite choklad. Står det där fina pappret jag fick. Här får man med sig så här. Signerad av Miracle Fruit UK team. Istället från UK United Kingdom. Här kommer. Jävlar. Helvete. Jag kommer snart här. Det här var inte bra. Jag har lite papper här bara. Det är ju så här när man sänder live från Göteborg, men nu är jag tillbaka. Fixa till den här, ska vi se om det är choklad och sött här. Fortfarande väldigt sött i munnen, är väldigt gott. Nu kommer det. Mm. Tycker, det är inte det här bäska liksom, men som en kaffelatte liksom. Ja, helt okej. Okay. Inte jättemycket choklad, men ja, men lite som en kaffelatte. Den här grejen. Sen har vi det här då. Eldprovet, tobasco alltså. Jag har inte öppnat den här precis vart jag förrän köpt den. Så det är ingen fake det här. Ser, det är plast på här som jag ska ta bort nu. Det. Så. Det här, jag vet inte hur detta ska smaka, men det ska i alla fall gå och dricka. Jag har tagit ett sånt här piller. Åh, fy fan. Men jag vet inte hur, jag vet att det är starkt, som jag aldrig druckit där innan. Kanske man ska göra. Men nu när jag tagit det här pillret så ska jag våga mig på det. Jag har även här en chili här, sen jag tänkte om jag kanske vågar äta och testa lite här. Men här kommer tabasco-provet. Jävlar. Det var starkt. Jag skulle nog inte vilja påstå att det funkar så jävla bra på tabasco. Åh, jag vill ta igen. Men jävlar vad det bränner. Jag prövar igen. Det är sött. Men det bränner som fan efteråt. Men det går. Det går. Får nog ta en citron här emellan, tror jag. För att få lite gött, sött, ta bort kärnan och ta vi den här.
Väldigt vacker. Men sammanfattningen här är att det funkar. Framförallt med citroner. Tabasco bränner. Men om man verkligen känner smaken så jävlar vad bränner på mina läppar. Tabasco, det bränner fortfarande. Men kan man smaka säkert inte. Jag tar en bit av den här med. Bara för som avslutning här. Det bränner på läpparna. Här kommer det. Nu bränner lite. Så här gick det till. Det går att beställa på nätet där. Testa själva får ni se. Nu börjar det rinna i näsan. Hallå.